Apocalypse. Men vi har ju lite Marabou kladdkaka här. Så det är alltid, vad säger du? Men fan, vi har nytt lag. Det här laget vi kommer giva med. Så fixar vi då custom tactics in game. Jag kommer köra 4-2-2-2. Pope, inform, player pick. Vi har Joao Cancelo, Walker som centerback. Gomez, Alex, Dejes, Son, vi har Sissoko, Allen, Salah, Aubameyang och Rashford. Och jag fick han i player pick. Jag tog det player picket i skolan. Så ni fick inte se det tyvärr. Men som du kan se, first owner i player pick. Sen fick vi då, jag öppnade paxen också i skolan. Men vi fick basically ingenting, så det var inte riktigt värt att visa. Men, så jag har inte testat laget än. Men förhoppningsvis så... så är det nice. Jarra! Det är enkelt. Texten lite högt upp. Nej, vad gör jag? Nej, jag skulle fixa... Du skämtar. Ja, då vi... Nej. Och så blir det en loss. Nej. Åh, jag hatar det. Går inte att tabba när man spelar på PC, för då blir det som att man typ togglar och fuskar. Skämtar du? Nej, alltså. Jag orkar inte leva. Nej. Salla. Åh. Alltså jag fattar inte. Hur vinner han det här gamet? Alltså, åh. Ja, jag tror jag fuckar den där. Ja, jag... Varför styrs du dit? Alltså jag orkar inte. Helvete! Nej, Rasmusson, det är top donor. Ja. Nej! Oh! Ja. Vad håller han på med? Jag fattar inte. Vilken profit. Oh my god. Oh! Jarra! Ja. Marcus Rashford. And return to Son. Nej! Sista som händer. Åh, jag orkar inte. Med overtime, alltså jag pallar verkligen inte. Åh, det är så jävla tråkigt med overtime. Kan ni inte bara gå direkt till straffar? Alltså det här, jag pallar inte. Alltså, hur fuck torskar Sissoko en fucking närduell mot Ronaldo? Tack. Nästan alltså. Vin. Vad är det som händer? Sissoko, snälla gör någonting. Alltså jag fattar så, fuck off. Helt ärligt. Alltså det här fucking spelet, jag pallar inte. Ja, alltså. Oh my god. Nej. Rashford. Shoot. Vad fan, jag är för jävla målgest, men alltså jag skulle gå upp lite om jag var han. Oh my fucking god. Sista som händer i matchen. Jag pallade. Jag hade varit så lack.
Yes. Ja, straffa. Bra. Oh. Han rage skytta. Yes. Oh. Oh, fan vad nice. Sånt gillar vi. Sånt gillar vi. Nej, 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 det var inte meningen. Det var inte meningen. Oh. Oh my god. What the fuck? Tomten alltså. Oh. Nej. Fuck det här spelet. Bra att jag kan skippa målgesten då. Alltså här fucking gud. Fuck det här spelet. Ja, jag tror jag kommer sälja laget. Jag tror inte att jag kommer köra imorgon. Jag pallar inte att köra imorgon. Eller jag vet inte, jag orkar inte. Jag vill bara dö helt ärligt. Ja, fuck där. Sådär, jättenice. Kul. Enda Sala. Tack. Fucking Hummels. Sala. Hopp. Oh my lord, skämtar du? Wow. Den där var äcklig. Helvete. Kom igen. Yes. Nej. Åh. Oh. Ah, okej. Okay. Unrage skytta. Eller någonting, jag vet inte. Vi vann. Gött. Dunder. Ursäkta? Tack, tänkte väl. Men jag har ju inte riktigt en frisparksläggare heller, så det är så här. Det får bli Rashford, jag bryr mig inte. Åh, ja! Åh, fy fan. Kan de förklara mig hur Van Dijk är snabbare? Det där måste vara rätt, det måste vara rätt. Ja, ah, bra. Ah. Nej, det är straff. Nej, du skämtar. Åh. Oh. Det är klart. Alltså, jag orkar inte. 86 minuten, alltså sug min vänstra. Åh, oh, det är straff. Nej, du skämtar. Oh. Sissoko. Sala får ta. Jarra. Oh my god, ge mig straff och rött, snälla. Tack. Kom igen, rage quit. Lämna då. Jarra, där har vi det.
Hur är Blanc lika snabb som Aubameyang? Snälla. Fattar inte, men ja. Kom igen. Nej, vad gör ni? Oh my fucking, skämtar du? Nej. Oh my god. Holy shit. Oh, nej, fuck det här spelet. Alltså jag hatar mitt liv och det här spelet samtidigt. Så fucking ospel. Nej. Hejdå. Kom igen, löp för i helvete. Yes. Snälla sätta en rage hitare, snälla. Yes. Nej, det måste vara straff. Och rätt, tack. Salad har den här. Tack. Tack. Yes, han rage quitta. Då är vi uppe i 11 wins nu då. Tror jag, visst? Yes. Och ja, vi torskade det gamet, vilket betyder att vi inte kommer kunna nå guld 3 den här veckan. Så nu är det dags för mig att sälja mitt lag och säga ja till Weekend League. På åtminstone en vecka. Nästa vecka kommer jag inte lira Weekend League. Jag får se om jag gör det veckan efter det. Jag är riktigt trött på det här spelet just nu. Så det kommer mycket CS framöver. Mycket CS. Ja, vi hörs. Vi ses någon gång. Tune in på streamen när vi kollar när vi ses. Men ja, vi får se när jag kör FIFA nästa gång. Igen. Eller Weekend League. Jag måste dock göra icon swaps. Jag ska rekorda det. Kommande dagarna. För nya säsongen slutar ju om 6 dagar eller något sånt. Det står 5 dagar och 2 timmar. Så jag måste göra det inom 5 dagar. Vi hörs. Tjena.